En träningsvecka nästan till ända. Hur har den här veckan varit? Jag tycker att det har varit som förra veckan. Bra fokus från spelarna. Vi har kunnat träna på olika delar. Samtliga delar egentligen i spelets skeden. Så vi har kunnat finslipa lite på det vi faktiskt gjorde förra veckan. Och än så länge har det varit väldigt bra. Så har vi en träning till imorgon då, som blir lite mer inriktad mot matchen. Så. Men än så länge är jag väldigt nöjd. Tre spelare in förra veckan och en stor värvning den här veckan. Hur känns det om Mikael Lustig i laget? Ja, men det känns ju självklart jättebra. Lustig är ju en spelare som kommer bidra mycket på plan och utanför plan. Jag menar, väldigt mycket erfarenhet där av både internationell fotboll och klubbfotboll på hög nivå, så han kommer förstärka oss och verkar vara en väldigt bra kille också så där, och jobba med, så det känns bra. Självklart är det tajt med tid och så vidare. Får man fråga om han är spelredo redan mot Häcken? Han har ju förberett sig för att kunna spela landskamper i september. Han har ju varit en fast pjäs i landslaget, så det är ju det han har förberett sig fysiskt för. Så vi har inte tagit ut några lag än, men han är i alla fall med i diskussionen. Något annat som du tänker på inför matchen mot Häcken? Ser du fram emot den matchen? Ja, absolut. Det är... vi inledde höstsäsongen, vi har pratat i laget om att vi inledde höstsäsongen borta mot Falkenberg. Höll på att få med oss tre poäng där. Kunde ha gjort det med lite stolpe in. Och sen så tog vi tre poäng hemma mot Helsingborg och så går vi in i tredje matchen i höstrundan här med medvind i ryggen. Och ödmjuka, men vi känner att liksom vi börjar blåsa upp oss mer och vi har mycket bättre självförtroende än bara för några veckor sedan. Så vi ser verkligen fram emot att få gå ut där på söndag.